Morsning, korsning på er. Vi fortsätter med att hantera det här med säkerhet och vi har kommit fram till identifiering. Identifiering är ju en av grundbultarna i allt vad säkerhetsarbete handlar om, så det är klart att vi ska kika vidare på det där, men vi kan väl prata lite grann i alla fall om de olika orden som ingår här. Identifiering, autentisering, autorisering och sessionshantering tänkte jag vi skulle ta och kika lite grann på och lite prata mer om vad de här olika sakerna är för något. Om vi börjar med identifiering och autentisering. När ni kommer fram till en loginruta, den som ni har i den blå delen på bilden där exempelvis, så kommer det att ställas två frågor till er. Username är den första frågan och egentligen behövs bara den. Den rutan ger oss alla de rättigheterna som vi borde ha i ett system. Men vi nöjer oss inte med username, vi vill även ha med password. Password som då används för att bevisa att jag är den jag utgav mig för att vara under username-biten här. Det finns många olika sätt vi kan använda oss av för att bevisa vem vi är. Vi kan ha ett körkort. Körkortet fungerar som ni vet på det sättet att med hjälp av ett körkort så identifierar jag mig som individ. Vi kan ha fingeravtryck som vi ser till höger i bilden där. Användarnamn, lösenord är ju tämligen vanligt. Vi kan ha biometriska pass och så vidare och så vidare. Det finns många olika sätt att identifiera användare på helt enkelt. Vad det gäller autentisering av användare så används normalt sett den där grejen som vi ser framför oss här. En loginruta där vi anger username och password. Det finns olika sätt att utforma en sån här på. Vi kan ha bara lösenord, vi kan ha ett fingeravtryck och lösenord och så vidare. Vi kan ju blanda olika autentiseringstekniker ungefär som vi vill. Vi kan använda tvåfaktorautentisering, det vill säga när vi har loggat in på webbsidan så skickas ett meddelande där vi till exempel behöver ha någonting också. En mobiltelefon för att använda BankID eller en mobiltelefon med någon form av tvåfaktorautentisering. Vi får någon kod, vilket innebär att vi måste veta username password och vi måste ha mobiltelefonen exempelvis. Ni kommer ihåg de här från början när vi pratade om någonting man är, någonting man vet, någonting man har. Och med tvåfaktorautentisering så kombinerar vi någonting man vet med någonting man har. Det vill säga mobiltelefonen exempelvis. Skulle kunna använda en retinaskanner också, men det är ganska få personer förunnat att ha en ögonskannerapparat hemma. Vilka sätt vi använder oss av för att autentisera är naturligtvis en avvägning mellan hur enkelt det är, vad kostar det, hur komplext är det, hur säkert är det. Det finns flera faktorer som vi behöver ta in och väga emellan för att kunna välja autentiseringsteknik. Lite grann om lösenord då. Den här bilden tycker jag är tämligen rolig. What's the secret password? I don't know. Correct! Come in! Så att välja bra lösenord är ju tämligen intressant. Jag har lånat en bild från XKCD som jag tycker är tämligen talande. Jag tycker att det här kan vara ett bra tillfälle att pausa filmen så att ni verkligen kan läsa alla saker som står i de här rutorna. Det jag ville komma fram till i alla fall är att genom årtionden av forskning på lösenord så har vi då kommit fram till lösenord som är lätta för en dator att gissa sig fram till och svåra för människor att komma ihåg. När lösenord ska knäckas så är det inte en människa som sitter där och knäcker lösenord. En människa kan knäcka ett lösenord eller en människa kan gissa lösenord kanske
ett var 20 sekund och det där är tämligen dåligt. Vi använder datorer för att knäcka lösenord, för de kan knäcka och gissa lösenord så otroligt mycket snabbare än vad vi människor kan. Så att ha ett lösenord som består av många tecken är en bra variant att använda sig av för att komma fram till vad man ska ha för lösenord. Tänkte prata lite mer om just lösenord, för lösenord är jätteviktiga. Om ni tänker på det så använder vi ju faktiskt lösenord till allt möjligt idag. Vi använder lösenord för att komma åt nästan alla tänkbara olika varianter av resurser. Att ha samma lösenord på alla resurserna är en ganska dålig idé. Det vi vill ha är olika lösenord och vi vill ha långa lösenord. Gärna lite halvkomplexa lösenord också. Och de ska vara olika som sagt på olika sajter. Vad är då chansen så att säga för en människa att kunna komma ihåg 250 olika lösenord? Olika alltså, som kanske är 20 tecken långa, det är omöjligt. Det finns ingen människa som kan tänkas komma ihåg det där. Det vi behöver är någon form av hjälp. Och jag har här tipsat om ett par stycken lösenordshanterare. Och de här två är bra produkter. Nackdelen är att man lägger äggen i samma korg så att säga, men så länge man håller korgen på ett bra sätt så är det här bättre än alternativet. LastPass och 1Password är två stycken olika lösenordshanterare som är väldigt bra att använda sig av. Den ena av de här produkterna har jag använt i åratal och det fungerar väldigt, väldigt bra. Det funkar på det sättet att du har ett lösenord. Och det här lösenordet är så att säga ett masterlösenord som låser upp dina andra lösenord. En väldigt bra nytta man har med dessa lösenordshanterare är att du kan, så länge du kommer ihåg ditt masterlösenord, så kan du ha hur krångliga och långa lösenord som helst på alla dina andra tjänster. Om vi tittar på det, när skrev du in lösenordet till Facebook förra gången? Eller Instagram? Det var inte så hemskt ofta som du gör det, antar jag. Om du har hemligt 123 som lösenord till din Facebook eller om du har ett galet lösenord på 30 slumpade tecken så kommer du inte att behöva skriva in det här. Vid vissa få tillfällen så kommer du att behöva öppna din lösenordshanterare och kanske kopiera lösenordet. Kanske skriva in lösenordet till din lösenordshanterare. Men som sagt, sedan sköter lösenordshanteraren det där. Så tänk på att en lösenordshanterare är en väldigt bra idé. En annan sak vad det gäller lösenord som kan vara bra att tänka på är att alltid ha ett annat lösenord till mejlen än vad du har till någon resurs. Att ha samma lösenord på mejlen som till någon annan produkt. Att ha, om vi ska ta det värsta som kan inträffa, låt oss säga att du har samma lösenord på Facebook och mejlen. Det är jättedumt. Jättedumt. Om du skulle bli av med din Facebook, vad är det du använder då för att kunna återställa lösenordet? Jo, det är din mail. I de absolut flesta fallen så använder man just mailen som någon form av återställningscentral. Om vi har tappat bort lösenordet till Instagram så ber vi Instagram att skicka ett mail till oss med lösenordet för att återställa lösenordet. Så om vi har samma lösenord på till exempel mailen som till Instagram, då har man lagt lite för mycket tro på att säkerheten ska vara god där. Vi kan inte ha lösenordet och sättet som vi kan resetta lösenordet på med samma skydd så att säga. Så
Att ha ett separat lösenord för mailen, det är en jättebra idé. Och sen skulle jag definitivt tipsa om att installera, om ni inte använder det redan idag, installera en lösenordshanterare. Det finns väldigt mycket mer saker än bara lösenord som du kan skriva in i en lösenordshanterare. Personligen så har jag allt möjligt i lösenordshanteraren. Serienummer till Windows-versioner och serienummer till massa olika spel och så vidare. Man kan lägga nästan vad som helst i en lösenordshanterare, så jag kan definitivt rekommendera att använda sig av en lösenordshanterare. Det är ett väldigt enkelt och väldigt bra sätt att få säkerheten uppsnäppad en hel del. Så lösenordshanterare, kära ni, det tycker jag låter som en som en bra grej att göra när ni har kikat klart på den här modulen. Om ni inte använder en lösenordshanterare nu, så se till att installera en lösenordshanterare. Det är lite bökigt att komma igång, men jag lovar, det har ni definitivt bra nytta av senare. Kanske efter någon dag eller två, så kommer ni att märka att den här lösenordshanteraren, den är guldvärd verkligen. Jag kan ärligt säga att jag har inte en aning om vad jag har för lösenord till Facebook eller Google eller SoundCloud eller vad det nu kan vara för någonting. Jag har inte en susning, därför att det lösenordet är så långt och så omöjligt för någon människa att komma ihåg. Så jag har ingen aning om vad jag har för lösenord till min mail så att säga. Däremot så har jag total koll på vad jag har för lösenord till min lösenordshanterare, och det räcker absolut gott. Så där, nu har vi pratat om säkerhet och det har blivit jättemånga goa djupdykningar i alla tänkbara olika aspekter av det här med säkerhet. Så idag har det varit lärorikt minsann. Jag tackar ödmjukast för att du har lyssnat igenom det här. Ses vi nästa gång. Tack, hej.